Hej, underbara ni. Ja, ni får ursäkta, jag ser troligtvis inte särskilt bra ut idag. Min ena kind är helt uppsvälld och det beror på att igår opererade jag bort en visdomstand. Och de sydde igen såret. Och då är det vanligt, sa de, att vid läkningen, att det blir svullnad i början. Så ja, om jag säger så här, i morse såg jag för... Man får inte svära på YouTube, men jag såg helt vidrig ut. Alltså det såg typ ut som om jag hade påssjuka. Eller som Emil och Lina i Lönneberga, eller Scary Stories to Tell in the Dark. Den blonda tjejen där får ju en böld som spricker och det kommer ut spindlar. Nu har det gått ner lite, men inte helt. Och ja, jag hade super, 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 super ont igår efter operationen. Alltså jag kan inte beskriva det när bedövningen hade släppt. Det är inte så lätt att beskriva smärta, men om jag skulle beskriva det så här då. Det var det jag sa på min Instagram, att om man hade kunnat få morfinsprutor istället för morfinpiller, då hade jag nog faktiskt föredragit det hellre, för det gjorde fruktansvärt ont. Det är lite speciellt hur mycket smärta man kan känna trots att man liksom, jag vet inte, har högsta morfindosen. Eller har tagit den högsta morfindosen. Det är helt galet. Och att en drog är en... Och att det liksom är droger är den enda lösningen för supersmärta. Alltså det är inte klokt. Men jag har opererat bort handen. Men den ligger här i. Och ja. Det var nödvändig operation på torsdag. Ska jag gå dit igen för återbesök. Och ta bort stygn. I vanliga fall så brukar man använda självupplösande stygn. Men... Av någon anledning så tyckte tandläkaren inte att det var en bra idé på mig. Varje patient är unik. Men ja, i vilket fall som helst. Anledningen till att jag gör en video är för att jag vill... Idag kom goodieboxen. Och låter jag lite råddig i huvudet är det för att jag har tagit en morfintablett för jag har fortfarande rätt ont. Så att ni vet det. Så goodieboxen. Åh, det här var fint. Riktigt fint till och med. Vacker ögonskugga. Tre olika färger. Jag tror det här är sån här kräm man använder för att smörja in ansiktet innan man sminkar sig. Heter det serum? Gud, jag vet inte vad det heter ens. Och det här är en mascara antar jag. Gud vad många mascaror jag har. Ja, det var lite saker men ändå väldigt trevliga saker i den här boxen. Mascara, ögonskugga och säkerligen sånt där man lägger på ansiktet innan sminkning. Och ska se, vad är det här för trevligt? Det är väl någon form av typ... Gud, nu är jag lite rådd i huvudet av den här morfinen känner jag. Jag antar att det här är någon form av trevlig ansiktsmask som doftar gott, hoppas jag. Sånt är ju alltid supernice. Ja, nej men det var det i dagens goodiebox. Men det var trevliga saker tycker jag. Ja, nu måste jag nog vila lite. Förhoppningsvis ser jag bra igen om några dagar. Gud, vilken smärta jag kände igår. Alltså jag kan inte beskriva den. Bättre än att jag hellre skulle tagit en morfinspruta än morfinpiller. Jag gjorde så... Inga svordomar på YouTube, men super, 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 super svordom ont. Det gjorde så extremt ont. Jag kan inte, alltså det är helt vidrigt.
Alltså jag kände så här, men gud, det gjorde så ont att jag önskar att jag hade kunnat hitta ett sätt att förlora medvetandet på en liten stund bara. Vidrigt liksom. Det är speciellt hur man förhåller sig till smärta liksom. Det är väldigt speciellt. Men nu ska jag nog vila lite, och om jag orkar ska jag försöka baka någonting idag. Jag har tagit med mig så mycket äpplen hem från landet, så äppelbrownies eller någonting, om jag kunde baka det. Det vore trevligt. Men ja, min far är så bra, hörni. Hej.